Ska vi börja? Ja, det tycker jag. Jag heter Per Magnus Skog och ska prata lite grann om skalning av Agile egentligen och vad det handlar om. Att det finns en del ramverk, bara vi speciellt ska dyka in på ett ramverk som heter SAFe. Och vi pratar om vad det handlar om. Detta är min vän och kollega, vapendragare Håkan Jägerbo, som kommer att hjälpa mig, slå mig på axeln när jag pratar för länge och skriva ut lappar och sådär. Så att det går lite fortare och blir lite bättre. Mm. Men först så ska Claes här försöka någonting. Ja, Claes heter jag. Jobb på Datafri kompetens och vill hälsa er välkomna till mötet tillsammans med vår partner Empeira. Vi kommer och även ha lite webbsändning här. Så jag säger till alla som följer den att jag också är välkomna till den här kvällsmötet. Jag kommer att säga också att om ni har frågor under kvällens lopp så får ni gärna ställa dem. Det blir lite levande dialog här. Och för er som följer på webben så kommer jag ha en chattfunktion igång här. Det innebär att ni kan ställa frågor och så kommer vi framföra dem då efteråt. Och efter det här mötet kommer vi att skicka ut en sån här utvärdering. Och det är jättevärdefullt för oss om ni svarar på den. Så kommer vi att kunna granska vad ni tyckte helt enkelt om kvällen. Och efter att ni har svarat på utvärderingen så kommer ni få ta tillgång till den här presentationen på webben också, på mail. Så, då kör vi helt enkelt. Mm. Tack så mycket, Claes. Ja, så det var Dataföreningen och Empeira som har ett samarbete kring agila kurser egentligen och utbud sedan massa år tillbaka. Jag vet inte hur länge det är nu, men det är alldeles för länge. Känns det ibland som är det väldigt bra länge. Vi har en agenda här borta och sen har vi en dator som inte vill. Jag förstår inte varför detta händer hela tiden. Men så, just tänkte av skärmfläckan nämligen, men jag lyssnade inte riktigt på det tydligen. Vi har en agenda här borta som handlar om att vi ska prata lite grann om utmaningar. Vi ska prata lite grann om vad är SAFe. Vi ska försöka sätta SAFe i någon form av kontext. Där behöver jag lite lappskrivning här. Sen ska vi göra en titta på en översikt. Och sedan, ungefär sedan är det slut. Så får ni gärna ställa lite frågor här emellan. Vi kommer eventuellt att ta en liten mini-break så ni kan hämta en kaffe till så ni inte somnar. Efter ungefär 25-26 och en halv minut någonstans kanske. Så om vi då börjar med utmaningar här, tänkte jag lite grann. Och nu handlar ju det här, nu pratar vi om att leverera saker. Gärna nyttiga saker. Koordinerat över en massa team, eller i alla fall några stycken team. Och dessutom ska dessa några stycken team prata med dem där runt hörnet, för de behöver någonting från dem också. De ska passa in precis när vi behöver det. Och sen kanske de där andra runt hörnet vill ha något från oss samtidigt som vi egentligen håller på med den här saken som vi tycker är så himla viktiga. Så där någonstans rör vi oss under den närmsta dryga timmen. Så jag tänkte egentligen fråga er lite grann om ni tar ett par minuter runt borden och bara pratar ihop er lite grann kring utmaningar i detta scenario. Vad ser ni att det finns för utmaningar? Så kommer jag fråga er senare. Får vi se om vi har samma utmaningar eller inte. Klara, färdiga, diskutera. 3 minuter. Okej, ska vi se vad ni kommer fram till? Här. Vi kan väl hoppa lite fram och tillbaka här. Har ni någon speciell utmaning här borta? Dela kodbaser talar ju om att hur fixar man om man jobbar på med samma kod i olika system. Så dela kodbaser, yes, korrekt. Det är en utmaning. Har ni någon här borta? Ja, vem håller i taktpinnen? Alltså, vem ser helheten? Vem ser helheten? Vem håller i taktpinnen? Det var en intressant fråga. Tack så mycket. Vad har ni någonting här? Lite det åt det hållet också, men också koordineringen mellan. Liksom, vad ska vi göra för prioriteringar? Olika... Koordinering och prioritering. Mm-hmm. Menar du inom lokalt flera team eller menar du inom hela företaget? Det kan ju vara så att man till exempel ska bygga... Man bygger på något ramverk som man får från någon annan del i företaget. Så har de helt andra leveranser. Okej, så koordinering både lokalt och globalt så att säga, om man ska säga det. Så har ni fler? Ja, att inte gå ner på för detaljerad nivå utan låta teamen ta det ansvaret. Utan gå på en högre nivå och bestämma vilka features man kanske vill uppnå under perioder. Okej, så vi pratar om att hålla sig på en bra hög nivå som inte för hög, men
kompromissnivå där, så man inte ner rotar i för stora detaljer utan kunna delegera detaljerna där på ett bra sätt. Yes. Och nu tänker vi där på, har du något mer att fundera på? Var är skopet för ett team? Vad börjar och slutar teamet? Hade ni några mer saker ni tänkte på? Ja, men jag upplever många gånger att den här liksom kulturella resan är ofta den mest utmanande, att få alla att köpa in sig på att se på det här på ett nytt sätt. Det tycker jag är den svåraste delen. Kulturella resan är svår. Mindset är sådana andra svenska ord. Ja. Jag vill fortsätta egentligen på det här med programmering, just med testcykeln och hela livscykeln, att kunna ligga rätt fas mellan olika grupper som jobbar med olika fas, pratar om fas och testning och synkronisering och ligga i samma fas som andra grupper som man kopplar ihop sig emellan där. Okej. Okay. Ja, tack så mycket. Jag tror att vi kommer att kunna hantera flera av era utmaningar här idag, fast på en extremt hög nivå, för de typer av utmaningar och frågor ni har kan man ju prata om i 2 eller 3 dagar varje enskild fråga här nästan, tänker jag, innan man riktigt landar exakt hur man ska göra. Men på något sätt kan man ju börja peka ut någon form av riktning kanske. Så det ska vi göra då. Men först så ska vi prata lite grann om vad är safe på en hög nivå. Det här var en besvärlig sak. Och om vi då gör det enkelt för oss, så skulle vi faktiskt kunna rita en liten bild här. Om vi försöker bygga en litet sammanhang. Om vi gör så här bara. Vad händer då? Vad ska in i de här olika rutorna? Då tänker jag att vi kan stoppa safe här. Vi skulle kunna stoppa in något annat. Nu är det kanske safe som det går bäst för, är störst och har mest mogna vad gäller stora organisationer. Det finns en del andra ramverk vi skulle kunna stoppa in här, som Nexus och Less också. Det här skulle kunna utgöra någon form av leveransmotor. Eller hur? Sen skulle vi kunna få en gul eller vad som helst lappen står Scrum på till exempel. Så sen har vi ju då ett, så det här är ju egentligen vad vi säger, att det här är det multiteamperspektivet. Sen har vi ett annat perspektiv, det är vi måste förstå hur våra team ska jobba. Och de har vi här helt enkelt. Här uppe kan vi ha teamen. Och Scrum är ett sådant exempel, vi skulle kunna skriva XP. Som står för Extreme Programming, som är lite en verktygslåda för hur team fungerar. För att kunna bygga upp en organisation som fungerar så här, så behöver vi också lite grann förstå vad organisatorisk design är för något. Vad innebär det att göra en organisatorisk design? Vi behöver också faktiskt förstå vad är värde. Vi inte bara förstå värde, vi kanske behöver ha lite metoder och processer och sätt att jobba på för att hitta det bästa värdet. Vad är mest värdefullt? Och sen behöver vi kunna jobba med våra medarbetare, långsiktigt utveckla dem som är på väg åt rätt håll. Och på något sätt, exakt hur man gör den här kanske inte är så viktigt i den här diskussionsstunden, men på något sätt behöver vi ha den här typen av helhetsbild när vi sätter oss ner och gör vår organisatorisk design. Det är inte så att Scrum löser alla världens problem, och lika lite kommer Safe att lösa fattigdom och dåliga äktenskap och starter som går i konkurs. Utan det behövs lite annat runt de här sakerna innan. Och vi brukar alltid säga att för att lyckas med Scrum så behöver man mer än Scrum. Och lite grann är det väl så, för att lyckas med Safe behöver du lite mer än Safe. Behöver stoppa något inuti, behöver stoppa någonting runt det för att få till en helhet. Det är vår lilla helhetsbild där. Vad som är väldigt intressant, om du skriver Lean Startup på den till exempel där, så är när det gäller Agile har ju inte varit ganska dålig på att förklara hur vi skapar värdet. Det är väldigt värdefokuserad som ämnesområde. Men har kanske inte historiskt varit så här jättebra för att förklara hur kommer jag fram till en bra backlog då? Utan det har alltid varit på något mysko sätt, så trollar produktägaren med något magiskt spö och det här blir en bra backlog som bara är jättebra, och så maximerar vi värdet genom att bara beta av den.
Det är ganska lätt sätt att hantera det på, eller hur? Ja. Ja, det blir väldigt lätt då. Nu skjuter över ett ansvar på någon annan. Men tittar vi på de senaste 5-6 åren så har det börjat komma ganska väl definierade processer och metoder och angreppssätt och sätt att vara som inte bara är väl definierade utan också beprövade verkligheten. Och Lean Startup är ju bara en sådant litet paket av practices som hjälper oss att ha en metod och ett sätt och en process och tillvägagångssätt för att identifiera det maximala värdet. Det finns lite grann av såna här värdeorienterade practices i SAFE, men inte jättemycket. Det finns några som är bra. Men det är ju där behöver vi naturligtvis ansluta till exempel Lean Startup till SAFE. Det finns väldigt många och fina anslutningsmöjligheter där de tankar och idéer som finns i Lean Startup kan anslutas till SAFE och du får därmed en garanterad leveransmaskin som kan göra allt det där som står i Lean Startup som inte har så mycket, å andra sidan har så mycket leverans i sig. Så det gäller ju att börja bygga den här typen av pussel. Och det är det som då handlar om organisatorisk design. Och att vi då använder oss av organisatoriska designmönster som är beprövade. Annars är det väldigt, väldigt populärt på både ett och annat företag fortfarande, även om det blir mindre och mindre så, att man sätter sig ner och ritar sina egna bubblor. Och det är massa fina processgrafer och pilar hit och dit och så bygger vi vårt eget lilla system. Har ni någonsin varit med om detta? Okej, okay. Det kan ju ibland göra lite ont när man ska försöka få alla de här bubblorna och pilarna att fungera. Kan det vara så? Har det gjort lite ont någon gång? Ja, lite. Lite ont. Och vad det beror egentligen på är att vi försöker tänka oss fram till någonting som fungerar. Och det känns så bra här inne och det ser så vackert ut här uppe. Och PowerPoint-bilden är ju rent ut sagt fullständigt enastående. Ja. Men anledningen för att det inte fungerar är för att det är ganska svårt att tänka sig fram till hur organisation ska fungera. Och här är det ju när vi tittar på SAFE sen och tittar på det, för några av er kanske varit inne på hemsidan, så liksom om man inte är visuellt intresserad så blir det ju, kan det bli lite mäktigt, det är en massa prylar där liksom. Och då tänker man, här är RUP version 2 ungefär. Och så går man och gömmer sig en garderob. Jag vill dock poängtera att SAFE faktiskt, lika mycket som Agile är, gör tvärtom. Det är ingen som sitter på kammaren och ritar bubblor. Det produceras inga PowerPoint-bilder som provas sen. Utan vad man har gjort och vad Scrum kommer från, vad Agile kommer från början, vad SAFE kommer från också, det är att vi har observerat en rad olika organisationer som tycks ha fått en del saker att fungera enastående bra. Och då går vi ut till dessa organisationer som har fått saker att fungera enastående bra och tittar vi på vad fanken är det de gör för någonting. Vad håller ni på med här? För det går ju förbannat bra för er. Och sen drar vi slutsatser av detta och försöker hitta generiska organisatoriska designmönster, om man ska använda ett fint ord. Vi försöker då, de gör någonting och det funkar för dem. Och vad som är intressant med sig är att jag har flyttat omkring en massa olika designmönster genom åren här. Tittar vi på tysta 10-15 när det flyttar, några gör så och några gör så. Så vad man anstränger sig för inom det här ramverket är att plocka upp det som man tror mest på och prova det. Och sen behåller man det om det provar. Så vad som är intressant med hela Scaled Agile som ligger bakom SAFE är att alla där är ute hos kund, ute hos organisationer hela tiden och provar det här och pratar och testar och får feedback. Och just poängen här som jag tycker är väldigt viktigt är att man har det här omvända förhållandet. Man går någonstans där grejer funkar och så ser man, vad gör ni för någonting? Det här måste vi repetera. Man kommer inte från det andra hållet. Man sätter sig ner och ritar processbilder och bubblor och grafer och pilar. Och sen bestämmer sig för att det här måste funka, för det har jag ju tänkt fram. Det går nämligen inte att tänka efter före. Och varför går det inte att tänka efter före? Och varför är det väldigt svårt i alla fall att tänka efter före? Det är ingen som har en bra idé, eller? Man kan inte se in i framtiden. Man kan inte se in i framtiden. Nej, det är svårt. Nej, vad det egentligen har att göra det är med en inneboende osäkerhet. Vi pratar om osäkerhet på marknad. Där de av er som kommer från en bank vet att det finns alla möjliga konstiga uppstickare som kommer att äta upp snart.
Och vi pratar om osäkerhet på teknikområden och så vidare. Det finns stora osäkerhet och det går faktiskt att matematiskt bevisa i olika former av ekvationer och matrisalgoritmer och så vidare att när ett system kommer upp till en viss grad av osäkerhet så går det inte att förutsäga framtiden. Alltså orsak, vi förlorar kopplingen mellan orsak och verkan och vi kan inte säga att och sådana här saker som baserat på min erfarenhet så ska det vara så här. Den typen av resonemang faller i en allt högre grad samman. Och ju mer globala vi är, ju mer samarbeten vi ska ha tvärs över alla möjliga organisationer och så vidare, ju mer komplexitet tillför vi våra organisationer. Ju mer större komplexitet vi tillför, ju osäkrare blir världen. Och det är därför det inte går att hitta på saker själv, eller det är väldigt svårt i alla fall att hitta på saker själv. Och därför ser vi nu ett allt större intresse för den här typen av ramverk som SAFE innebär. Därför att vad man gör egentligen är man lånar hundratals år av smärtsam erfarenhet och smärtsamma kollisioner och smärtsamma, aj shit vad dumma vi var. Det lånar vi från andra som redan har upplevt det och så försöker vi ta till oss det själva. Är huvudbudskapet med SAFE. Yes. Och om vi nu ska lyckas hitta en översikt här kanske till och med. Då måste vi starta den här lilla datorn som inte riktigt vill leka. Om vi har lite tålamod här så... Jag har använt en sån här två dagar nu, men helt plötsligt så vill den inte läcka. Där dyker den upp till slut. Så. Så, och nu ska vi faktiskt lyckas ta oss fram till någonting här då till slut. Det här är, ska vi väl påpeka, ett öppet ramverk. Så vi tar här och titta på den lite komplicerade bilden. Som egentligen så vad vi har, vi försöker adressera verkligheten genom att dela upp den i olika nivåer och det är de två nedersta nivåerna som kanske är de mest centrala för de flesta. Där vi har teamnivån där teamen jobbar och sen har vi den nivån som kallas för programnivån. Ett annat namn för programnivån, det vill säga ett antal team som jobbar tillsammans, är TÅG. Så att Agile Release TÅG är ett gäng team som arbetar tillsammans. Krångligare så är det inte. Vad som är intressant här är att man, ni ser igen, det är en del mönster här som Product Owner, Scrum Master och Team och sådana där saker. Det har ni sett innan. Så det är ett någorlunda väl fungerande mönster. Där vi då ser att det är, och här ser vi också att det är en produktägare som är en person. Och vi jobbar inte med flera produktägare i gäng. Till exempel, utan är väldigt tydligt en person äger ett ansvar. Sen kan han ha hjälp i och för sig med en annan sak. Vi ser att XP och Scrum dyker upp här som är ganska tydliga saker. Vi ser också att kanbantavlor har en väl given plats här så det finns en ökad fokus på kanbans. Och vi ser också att det finns en ökad fokus, det finns kanbantavlor här och här också. Och vad ni tittar på nu är version 4 som kom för ett par, tre veckor sedan. Det är fortfarande inte riktigt levererat allting inom version 4. Så det är en del saker som har hänt, vilket innebär att så här ett ramverk som växer. Det började 2011 och det är nu 2016, så det är 4-5 år gammalt, det här ramverket. Yes. Och vad som är intressant då på något sätt det är teamen jobbar ju så. De flesta av er som känner Scrum Master, ni känner igen någorlunda det här med Scrum Master, produktägare och backloggar och sprintar. Är det
termer som ni är någorlunda familjära med. Ja, de grejerna är ju i stort sett samma. Det finns en massa extra värde här i hur ska jag som team jobba med en större omgivning. Men i grunden så är det väldigt mycket som är samma. Ja, det här var ju jättejobbigt. Så har vi med det här nu eller? Yes. Och vad vi har här på något sätt, vi har en rytm, blir väldigt viktigt här. Synkronisering och rytm. Vi har 5 sprintar och sen har vi något som kallas för en inkrementplanering. Sen har vi 5 sprintar, så vad vi gör att vi planerar 5 sprintar, egentligen 6, 8 till 12 är det officiella svaret. Men i den här bilden så ser vi 10 veckors sprintar. Så vi har ungefär kvartalslånga planeringshorisonter. Är ni med? Det är det som är grejen egentligen. Och kvartal känner ni ju än. Är det någon som känner igen kvartalsbegreppet? Så vi ser att det är väldigt, det här kvartalsbegreppet är ju väldigt mänskligt. Så det verkar passa människan ganska bra. Vi plockar upp det här också egentligen, det vill säga. Det är också en annan sak som vi plockar upp. Det har funnits flera mönster här. Vi har gärna viljat ha löpande planering här. Det vill säga att den här sprinten så planerar jag för nästa sprint och lite grann till. Sen går jag en sprint till så planerar jag för nästa sprint och lite till. Så går jag en sprint till och så planerar jag för nästa sprint. Är ni med på det här? Okej, det låter väldigt bra, eller hur? Okej, det funkar inte speciellt bra bara, har det visat sig. Nästan aldrig, utan i slutet man bara planera nästa sprint och har inte någon långsiktig översikt. Ingen långsiktig kvartalscommitment överhuvudtaget i sin omgivning alls. Så det här med kontinuerlig planering sprint för sprint har inte fungerat. Då har vi istället plockat upp ett annat mönster som har varit väldigt vanligt bland mycket framgångsrika mjukvaruorganisationer i 10 eller 15 års tid. Och jag själv funderar på liksom, vad kommer hända med det här som alla gör? Eller fler som kommer göra det. Och det är att alla träffas tillsammans och har en inkrementplanering. Alltså planera nästa 2-3 månader framåt tillsammans. Så det är ju någonting som har föregått under många år och som har flugit från hela världen och så träffas de i en vecka eller två och planerar nästa 3 månader. Och det är ju någonting som Safe har plockat upp här, väldigt starkt mönster. Så här har vi då någonting som kallas för Program Increment Planning. Vilket innebär egentligen att alla träffas och planerar ett tag framöver tillsammans. Så det är ett viktigt mönster, det är väldigt, det är hjärta, det är, och vi ska titta lite på det faktiskt, tror jag, om vi har tur här. Nu har vi kanske inte det, men man vet inte det här. Kanske. Så här är hur det kan gå till. Så det här är så att säga, det är hjärtat i den här releaseplaneringen och väldigt mycket bygge. Så nu ser det här väldigt torrt och tråkigt och processmässigt ut, men vi ska klart på oss att det finns väldigt mycket mjuka, väldigt kulturella, väldigt mycket mindset-saker som sker under ytan här.
Och det här när alla träffas tillsammans och planerar nästa 3 månader är väldigt viktigt för det här ömsesidig. Det är väldigt mycket kommunikation och väldigt mycket psykologisk commitment som ligger inne i det här hjärtat. Så vi, och vad vi då ser egentligen att vi träffas exakt samma tid, var 10:e vecka, lite olika platser. Och sitter man i Europa så flyger man till samma plats. Det finns metoder för att ha parallella planeringar, till exempel om man har folk i Asien också. Det finns lite specifika idéer och agender och massa liksom, ganska detaljerade anvisningar om hur man gör för att få det att funka liksom, helt enkelt. Och vad man har då, till exempel om man har en sån här tv-skärm med webbkamera har man på bägge ställen så att alla kan se varandra. Så det finns lite sådana grejer då för att få det här att fungera. Varför gör man det här då? Jo, det är för att vi får mellan 20-25-50% högre produktivitet till exempel. Så även om det kostar att köpa en tv-apparat och det kostar att flyga allihopa där, har du ett större program med 50-100 människor som jobbar så går det på någonstans mellan 100-200 miljoner kronor om året. Kan du leverera 50% mer så bör du kunna värdera det till minst 100-200 miljoner kronor. Och om du då behöver lägga 500 000 kronor extra om året för att leverera för 200 miljoner kronor mer så tycker jag att det är en ganska bra deal själv skulle jag tycka det. Och att det är ganska få investeringar som de flesta gör som får en bättre payoff. Så det finns ganska mycket, ganska starka, även starkare så att säga, rent ekonomiska drivkrafter att faktiskt köpa in på det här. Yes, en fråga? Styrkan i de agila metoderna är ju just att man accepterar att det är svårt eller omöjligt att bryta ner 3 månaders arbete just för att du behöver börja implementera det för att lära och förstå vad du har för uppgifter framför dig och kvaliteten i det där arbetet för vecka 2 efter när du väl jobbar med de där 3 månaders arbete måste ju falla dramatiskt och med omplanering. Okej. Här har vi någon, du säger väl egentligen att det är omöjligt att planera mer än 2 veckor framåt för att kvaliteten i den långa planeringen. Ja, nej, man sitter inte en hel vecka, utan det var de mönster jag pratade om. Så de här mönstren när folk flyger och planerar ihop 2 veckor tillsammans har ju då kokats ner till 2 dagar här. Så en sån här inkrementplanering går är 2 dagar. Och man planerar inte jättedetalj, men vi fyller alla sprintar med stories är vad vi gör. All annan planering sker ovanför där på synkroniseringsnivå. Vi är primärt fokuserat på synkronisering av olika former och beroendehantering och prata ihop oss om vad det är vi ska göra och komma överens och kommitta oss. Gör man någon förplanering innan man kommer dit också? Eller? Officiellt inte, men i praktiken ja. Så teamen tjuvkikar på den här mellannivån här som vi strax ska prata om. Jag tänker att vi gör så att vi tar en 9,5 minuters rast alltså, om ni väntar kaffe och så. Så avrundar vi sen. Jättebra. Klara, färdiga, gå. Nu får vi lite grann. Hej. Så vi kommer här plocka till lite fler saker runt den här totala bilden. Vi måste förstå hur vi jobbar med Agile HR. Det finns faktiskt ett koncept som heter Value Management. Det finns saker som heter Enterprise Lean. Den hade vi redan fått. Lean finns väldigt mycket i Safe, så vi kan faktiskt nöja oss med att Safe tar hand om Lean. Vi måste förstå vad operativt ledarskap handlar om. Och vi måste förstå vad strategiskt ledarskap handlar om ner på en ganska hands-on-nivå. Det är bara lite fler saker, det totala pusslet, så det gäller naturligtvis att lägga det här pusslet samtidigt som man kommer igång. Jag tänkte vi ska inte prata så mycket mer om vad det här innehåller, utan jag tänkte faktiskt börja avsluta lite grann med hur man kommer igång. Annars blir det sådär väldigt svårt. Men vad vi har, så jag tänker hålla mig på extremt hög nivå på en minut och sen kan vi kasta oss in på implementations- och framgångsfaktorer och sådana saker. För att det här kan jag gå och prata om i flera dagar. Och det har vi inte. Men alltså, mitt stora inställningsperspektiv är att vi har 8 team som under 3 månaders tid gör 820 stories. Och vilken översikt och kontroll kan vi ha över dessa 820 stories?
Ingen alls, va? Nej. Vi har lite intentioner här på någon PowerPoint någonstans en bit upp på organisationen. Och sen händer ingenting och händer ingenting och händer ingenting. Och sen har vi 820 stories som sker. Det är inte ledarskap det där, va? Det är inte kontroll. Vad vi då jobbar med här, det är att samla ihop de här teamen och få dem att komma överens om vilka 20 prylar är det som vi 120 människor ska leverera under de närmsta 2,5 månaderna. Kan vi ha översikt, kontroll och ansvar för värdeskapandet för 20 prylar på 3 månader? 20 prylar på 3 månader är ju faktiskt någonting som alla 120 människor kan förstå. Vi ser samma sak. Och helt plötsligt har du 120 människor som går åt mer eller mindre exakt samma håll. Och det är en förbannat stor skillnad på 820 stories som flyger åt alla möjliga håll och kanter. Om man bara hoppas lite grann att, hoppas att de flesta flyger åt någon form av håll som jag vill. Mm. Och om man då ser att man har behov av det här och vill ha lite fokus och vill ha lite prioritering och lite kontroll. Om man inte tycker kontroll är syndigt. Men kontroll är egentligen inte syndigt. Det handlar om att ha koll på läget. Men inte samma sak som detaljkontroll. Och då har du ju de här 20 sakerna du pratade om innan. Som vi kan prioritera och delegera till teamen. Och när vi som ledning, som management, som train management här uppe. Vad det här var jättejobbigt. Ja, i alla fall. Vi hade en mellannivå där, va? När vi som... då faktiskt ha koll på de här 120 sakerna, då kan vi faktiskt börja leda lite. Vi kan faktiskt agera ledare, vi kan spendera lite tid, vi kan trycka ner saker, vi kommer få lite mer tid att agera på strategin och tänka på strategin och röra oss framåt. Och inte släcka så mycket bränder. Det har ni alla gjort, va? Så att det är väl en viktig budskap här. Så det här handlar väldigt mycket om att få extremt hög kontroll på det värdeskapande som ligger närmaste tiden, 3-6 månader framåt, och ha jättekontroll på det. Mm. Och för att få kontroll på det så är det en massa roller och olika ansvar vi ska ta här. Och en av de viktigaste ansvarerna är att det heter stories på nivån längst ner och här heter det features. Och de här 20 sakerna som vi ska leverera på 2,5 månad kallas för features. Så väldigt viktig del av det här är att säkerställa att vi får tydliga features. Så vi har uttydliga i vilka 20 features vi ska leverera nästa 2 månader. Sen parallellt med att vi levererar dem så är det jättemycket jobb med att få klart för sig vilka nästa 20 features vi ska leverera och så vidare. Är ni med? Så den processen blir väldigt, väldigt viktig. Och för att orka med den processen så behöver vi sätta saker på rytm. Så det handlar om att vi rytmar allting vi gör. Är det någon som har försökt få till en strategisk workshop någon gång? Med högre ledning? Nej, det kan vara urjobbigt. Lite helvete att få ihop alla kalendrar. Men vad som är intressant här, här lägger vi saker på rytm. Så vi vet precis att till exempel i första veckan i den här inkrementet, torsdag och fredag, så har vi en strategisk update. 4 gånger om året, med andra ord, om det här blir ett kvartal ungefär. Och då sker det alltid, vi kan lägga ut i kalendern i 24 månader i förväg. Och det kommer alltid ske, för vi aldrig ställa sig. Den där content som kan variera. Så det här handlar väldigt mycket om att planera en gång för alla, få till en rytm. Därför att planering är i grunden vad då? Vad är det fulaste ordet i lin som finns? Ni har några av er haft linjeförande när ni jobbar, det vet jag. Så vad är det fulaste ordet som finns? Nej, då ni var tysta. Slöseri, och det heter på linspråket är det waste. Ja, precis, jättebra. Planering är ju 100% waste, eller hur? Så ju mindre vi kan göra av det, ju bättre är det. Så det här handlar om att göra så lite planering som möjligt för att skapa så mycket tid som möjligt och då ägna oss det som är så värdeskapande som möjligt. Finner vi nu. Och det är content. Det är innehåll. Vad ska vi göra? Innehållsmässigt både för produkten och långsiktigt innehållsmässigt för vår organisation. Vad kan vi göra för att stärka vår organisation? Det är det vi ska tänka på. Vi ska inte springa runt och släcka bränder och hålla på med andra saker och planera och veta datum och lokal bokning och sånt där. Har ni aldrig gjort det, va? Sånt ska vi inte göra. Vad som är intressant här då är att det finns nivåer i sig, för det finns väl inte några andra ramverk just nu.
Nu blir det jättejobbigt här med de fjärde nivån som man inte behöver använda. Om man inte, det är när du kanske är 5, 6, 700 människor du vill handla med någonting som du behöver den fjärde nivån. Annars behöver du inte den, så den ska vi kollapsa. Så här har vi alltså en massa team som består av ett tåg. Ett tåg är som mest 125 människor. Och det har att göra med en forskning hur vi fungerar som sociala organismer att göra. Och sen har du ett portfölj som då hanterar ett antal tåg. Låt säga en portfölj kanske hanterar 10 tåg eller 5 tåg beroende på lite grann hur stora organisationer vi är. Och så kanske man har några portföljer i ett relativt stort företag. Så det här är ju en system där vi hanterar leveransorganisationer och leveransorganisationer. Jag tror att det är upp till 30 000 människor nu som hanteras med det här systemet som störst. Och då är det ju naturligtvis så att har man en liten organisation behöver man skala ner och göra det vettigt för min nivå. Men även i en ganska liten organisation, om du har 3, 4, 5 team bara som ska rycka ihop ett tåg, så är det ju fortfarande så naturligtvis att du behöver förstå din strategi. Du behöver förstå vad du gör på en längre sikt än 6 månader. Och du behöver ha en vision, och så är det fortfarande en rad olika konstruktioner här som du kan använda. Vad jag tycker är jätteroligt med SAFE också är att man faktiskt, du vet, man kan läsa hur många managementböcker som helst om strategier och grejer. Är ni med? Jag har hela boken full. Och det är jättebra och blåa och röda och gröna oceaner och alla möjliga konstiga saker. Eller hur? Låter jättebra. Men hur får man ihop alla de här jobbiga böckerna som är flera 10 000 sidor man ska läsa? Lite grann så finns det färdigt här. Jag gillar det faktiskt. Så det finns konstruktioner för att ansluta tåget till strategin och omgivningen i resten av bolaget. Som man kan använda för att bygga broar och bygga förtroende. Det gillar jag väldigt mycket. Så den genomtänkta helheten kanske inte är den bästa genomtänkta helheten man kan komma på. Men den är bra och den fungerar och den är liksom, det är okej. Okay. Och det har jag faktiskt inte sett någon annanstans. Just det här, lite här uppväxta formen av att kunna hantera sin omgivning. Som ibland kan vara väldigt jobbig och icke-agil och konstig. Men det finns konstruktioner för att ansluta sig till en omgivning även om den inte är som vi är. Vilket är bra. Hör, vad var vi nu? Jo, och om man nu ska börja så är det 3 saker som är extra viktiga att börja med. Och det är väl 3 saker som på något sätt händer när man ska säga pang på rödbetan. Om vi tar fram den lite grann här. Och då hade vi något, vi såg en video på inkrementplanering, så det kan vi kalla för IP. Så den har vi här. Inkrementplanering. Du kan få snygglapp på det. Okay. Det var ju den vi såg en video av egentligen. Det är liksom där allt börjar. Och om du får en väl fungerande inkrementplanering och folk är taggade och de committar sig på ett sätt som senare kommer att fungera, så har du en bra start egentligen, eller hur? Allt kommer inte vara perfekt och det kommer att vara svettigt och eländigt. Men det här bygger ju på att vi har liksom 3 stycken trådar som går ner här. Förberedelsetrådar, och om vi skriver organisatorisk design på en av dem. Så organisatorisk design är det vi pratade om lite grann, att vi behöver sätta upp vår organisation så att den passar med det här nya. Ibland kan det vara ganska mycket nytt man gör, ibland är det bara lite nytt man gör. Det beror lite på hur nära vi är, va? Men för de allra flesta är det relativt mycket huvudvärk. Och vi kan också göra något som vi kallar för feature creation. Om vi nu ska ha en kick-off, vi har en massa människor på samma plats som en stor lokal och vi köper dem en massa middag på kvällen och dyrt vin och allt vad vi kan hitta på där för att alla ska ha roligt, så vill vi att det ska fungera. Och om det ska fungera så måste vi faktiskt ha koll på vad vi ska göra de nästa 3 månader, så att ta fram de här 20 sakerna som de här 75-150 människorna, det officiella svaret är 50-125. Jag tror inte vi tittar på det här mer, så det är lönt. Tack så mycket. Är också en väldigt viktig arbetsström. Och sedan har vi den här sista som är utbildning. För att kunna veta vad man ska göra, hur man ska göra det och kunna förstå min roll i ett sammanhang, så måste jag få en chans att spela min roll. Att göra det jag ska göra, för att ha liksom lite koll på läget. Så det här är liksom 3 viktiga arbetsprogrammen som går in i en inkrementplanering, och då är det igång egentligen, och sen är hjulet igång här. Så alltså det är både så svårt och så enkelt på en gång.
Det är huvudsaken här. Sen är det så att egentligen så är det så här det ser ut varje gång. Första gången är det naturligtvis extra mycket sånt här och extra mycket sånt här. Men om vi skriver lite delta, som är grekiska för det, och så betyder det liksom en liten extra grej. Och skriver lite delta här, så är det ju så här att egentligen för varje inkrement så är det ju så att det alltid är en viss mått av omdesign av organisationen. Så de här, varje sån här tre månadsperspektiv är väldigt naturligt, naturlig rytm, men väldigt naturligt tillfälle att möblera om lite timmen. Flytta lite på de produktägare som inte fungerar eller vad ni är med. Det är ett väldigt naturlig tillfälle. Och samma sak är alltid någon form av utbildning som behöver göras. Vi kommer förmodligen inte ha gjort allt vi behöver. Det kan vara allt möjligt från e-safe till att nu ska vi ha en lite skarpare deployment pipeline, så är det några nyckelpersoner här som behöver förstå hur man kompilerar saker lite fortare eller vad det kan vara frågan om. Så det är alltid någon mått av så här, även om inte mycket. Det här feature creation dock är ju en huvudverk och ett väldigt stort arbete varje gång. Sammantaget innebär det här att ett riktigt tågstart är ett projekt i sig. Det är ruskigt mycket jobb att komma igång. Men det är också så att godiset man får när man lyckas smaka gott. Så det är ganska mycket jobb. Det var den tre grejerna. Och då ska vi prata om vad de här tre sakerna egentligen innebär då. Och vad vi brukar göra. Vi har här. Syns vi? Ska vi vinka? Hej. Hej Rickard. Läget? När det gäller organisatorisk design här, så står organisational design, vi har precis haft en kurs på engelska, så därför är alla lapparna från den kursen som är lite på engelska här. Vi har försökt för detta. Leading safe är så att säga en grundgrej för de som ska driva det här för beredningsarbetet behöver ha koll på detta. Så gula lappar är då standard safe och grönt är lite grann när vi pristar till det lite, vad brukar vi lägga till? Och det är naturligt också alla ramverk, tänker jag, att det är ett ramverk. Man behöver stoppa saker inuti och man behöver stoppa saker lite grann utanpå för att få det att fungera. Och det tänker jag också är viktigt när ni tittar på era organisationer. För ni förmodligen så att ni i era organisationer har en del hörn och öar och grejer här och där man gör några saker riktigt bra. Så även för er så kommer ni att hitta saker där ni hittat att någonstans gör de riktigt bra saker, så råkar oss repetera det någon annanstans. Så att hålla ögonen öppna efter vilka organisatoriska designmönster eller designgrunkor som vi kan lägga till vår organisation är oerhört viktigt. Och det är väl det perspektivet och det sättet att prata på som jag har nu som börjar komma liksom kunskapsarbetarna till godo sista 5-10 åren på allvar där och finns safe. Tittar vi på industrialiserade organisationer, produktionsorganisationer som Scania här egentligen, så har man ju de sista 175 åren eller vad det är varit intresserad av hur ser en fabrik ut, hur ska vi koppla den, hur ska vi göra, vilka standardkomponenter finns det, har de gjort några bra Japan som går dubbelt så fort som vi gör det, då snor jag det och så gör vi det här också. Så det gäller att ha exakt samma mindset som ledare och chef på min organisation. Som är nytt för oss som kunskapsarbetare, som egentligen varit självklarheter för industrialiserade fabriker bra länge. Och de som inte var självklarheter för finns inte längre. Eller en liten varning också, det där på en gång. Vill ni finnas i framtiden eller inte? Vi har då någonting som heter Initialized Organisatorisk Design och Finalized Organisatorisk Design, som egentligen är 2 plus 2 plus 2 dagar egentligen. Och det brukar, så det är ju vår liksom egenuppfunna mönster för att få saker att faktiskt hända ordentligt på relativt kort tid. Ska vi starta från noll till ingenting på 3-4 månader så måste vi veta hur vi ska få till det där liksom. Så det händer någon gång. Om jag fattar dig rätt då, så har man någon metod, man kör en projektstyrningsmodell, så tycker man inte att den är bra, då släpper man den bara. Ja, i stort sett, ja. Men det är ju en del av det här som ingår, den organisatoriska designen. Det här ingår sådana saker. Vi har en projektstyrningsmodell. Vad ska vi göra med den? Är det något i den som fungerar bra? Är det samma sak som är safe? Ska vi ersätta safe med den? Är det någonting som safe inte har som vår projektstyrningsmodell löser? Då ska vi åtminstone behålla det i vår projektstyrningsmodell som löser en grej som vi behöver lösa som safe inte löser. Så det är ett exempel. Man behöver landa i det, liksom, tänker jag. Och sen har vi ju här då feature creation står det här. Och det är ju där saker vi gör hela tiden. Hur gör man en sån egentligen?
Och där har vi egentligen utvecklat någonting som redan finns i SAFE. Som vi finner, och det är någonting som det kommer komma fler och fler sådana i SAFE också. De är på gång här, så att vi märker att det poppar upp. Vi har väl bara sprungit aningen före här och där. Vi är säkert efter på en del håll också. Men ni ser att vad vi ser här med increment planning eventet här är ett exempel att vi är väldigt eventdrivna. Ser ni det? Vi skapar en event, vi skapar ett stycke, vi liksom drar isär allt elände och så är vi boom, här gör vi något. I det här fallet är det increment planning. Och sen ser vi till att det blir så himla pinsamt att misslyckas så att vi lyckas. Jag menar, ni tänker själva, så flyger du in 100 människor i ett program och du är programledare över det programmet och du kommer planera nästa 3 månader och committa dig upp mot dina uppdragsgivare. Så skiter du, alltså du misslyckas inte med det. Om du har någon form av självbevarelsedrift någonstans överhuvudtaget. Är ni med? Lika lite, har ni någon gång varit på operan? Och så säger de, du, vi hann inte riktigt, vi kör igång operapremiären nästa fredag, är det okej? Det har inte riktigt hänt, va? Nej. Så det gäller att sluta tramsa och börja leverera saker i tid. Och increment planning eventet är en sån sak som bara kommer att hända i tid. Så en av de första sakerna du behöver göra för att komma igång det där. Det bestämmer vilket tåg ska vi starta, när ska vi starta det. Sätt ner foten, boka någon dyr lokal, se till att du inte kan säga upp den och sätt igång. Mm. Ja, vi kommer snart här. Kommer snart här. Ja. Naturligtvis. Mm. Det här är värdeleveransmaskiner. Det är inte IT-leveransmaskiner. Ja, precis. Och vi skapar här SAFE på väldigt naturligt sätt en gemensam ledningsgrupp. Ni tror att vi har en IT-ledningsgrupp och en verksamhetsledningsgrupp. Det har ni ingenstans, antar jag. Det hade man förra århundradet. Det har man inte längre i det här århundradet. Jag skojar lite mer. Ja. Så ett exempel på event som vi har. Vi har något som vi kallar för Portfolio Value Stream Update. Det vill säga, vad är skillnaden? Har vi några strategiska förändringar? Har vi några stora årsplaneringsgrejer som ändrar sig? Vi har något som vi kallar för Feature Creation 1 och Feature Creation 2. Och det där är 0-2 dagar, så det är en 2-dagars grej. Och då kan vi samla alla människor och så blir de klara med det. Och så finns det en massa agender och grejer på det där. Så det här är ju ett exempel på liksom att vara eventdriven, inte bara när det gäller increment planning, utan även när det gäller vår strategiska uppdatering, när det gäller feature creation också. Det är också ett sätt att avlasta. Liksom, det är ju en massa andra möten som försvinner när vi gör dem. Vi gör de här sakerna istället. Så det finns ju inga andra möten då, utan det är ju då vi gör det. Så skapar man tid för människor att fokusera på vardagsjobbet. I vardagsjobbet och inte en massa mysk och otydliga ansvar för eventuella kravdefinitioner som ska pissa upp någonstans när jag inte riktigt vet när. Mm. Men gör man kravjobbet där också? Kan jag väl? Ja, alltså vi definierar ju features. Mm. Och det är väl kanske en halv A4, en PowerPoint slide per feature då. Mm. Så är det inte så att vi skriver inte mer än så. Det är något sånt vi pratar om då. Så du har 20 PowerPoint slides som definierar allt arbete som 100 människor gör i 3 månader. Så det är inte så överdrivet detaljerat kanske. Men det räcker. Och det viktiga är som vanligt att det är vägen dit som är det viktiga. När vi gör de här sakerna, vi har massa konversationer, vi upptäcker att saker inte funkar, vi upptäcker att vi kan inte göra det för att vi får det inte därifrån, eller va, kan vi inte det här, och är inte den färdig, det tror jag var färdig. Det är sådana konversationer som är oerhört viktiga att vi gör här. Sen har vi lite grann ett utbildningsspår också. Det är ju första gångens utbildningsspår här. Och alla de här sakerna är så, det är typ av utbildning som man kommer att göra förr eller senare. De flesta orkar inte göra riktigt allting. Men Implement and Save finns det en standardleverans som heter, som handlar om vi som ska, så att säga, ska göra det här förändringsarbetet. Vi går en Implement and Save-kurs. Chefer och ledare som behöver koll på vad som händer och varför det händer går leading safe. Och sen standard erfarenhet. Sen har vi något som kallas för train briefing som handlar om liksom, ni är ett tåg, hur funkar det ungefär? Vi har Safe for Teams som är mycket mer än Scrum och lite mer avancerad form av hur vi som team jobbar, hur vi connectar mot omgivningen här.
hur jag kan jobba på ett lite mer moget sätt som team som ska hjälpa att öka mognadsnivån. Vi har Scrum Master Orientation för att man ska förstå hur man ska jobba som Scrum Master. Och Product Owner Orientation för att förstå hur man ska jobba det i ett skalat sammanhang. När det kommer lite mer avancerade kunskaper för produktägare och Product Managers. Produktägaren på en övernivå kallas ibland för Chief Product Owner. I en del vokabulär, Safe-vokabulären kallas de för Product Manager. Vilket är en traditionell term man har plockat upp egentligen. Och sen har vi Safe Portfolio Management. För att komma igång med portföljhantering och det heter Epix på den höga nivån. För de av er som använder Jira blir det här lite krångligt eftersom Jira heter Features heter Epix i Jira. Så det kan vara lite vokabulär. Konstruktionsjobb i Sverige i huvudet. Det är en del andra saker som är lite jobbiga än vokabulär. Till exempel heter arkitekten för ett tåg heter System Architect här. Vi i Sverige är influerade i ASA-vokabulären. Det innebär ju egentligen att det heter Solution Architect om man tittar på ASA och så vidare. Så man behöver sjunka in i det här ramverket och förstå det ordentligt och ha dödskoll på termerna så inte de ställer till problem. Är ni med? För det är ju först när man kommit igenom terminologidjungeln som man kan börja förstå de egentliga grundläggande koncepten. Det är ganska viktigt att liksom ta sig det arbetet. Bland annat genom den här standardleveransen Living Safe över den liksom stora grejen här. Som hjälper oss att ta sig igenom terminologi och förståelsedjungeln så att vi kan börja göra riktiga saker. Ungefär det här. Sen hade vi lite framgångsfaktorer. Det var där vi kommer in på de här stora sakerna. Det finns väl massor här så att man kan skriva långa listor av. KFF står för Key Failure Factors, alltså vad är liksom snubbelfaktor nummer ett. Den viktigaste av allting tror jag, det är att när jag tänker, det är så bra att vara pragmatisk, eller hur? Så fort någon är jobbig så säger vi, du måste vara lite pragmatisk, förstår du väl? Det har ni aldrig hört för. För mig det är det viktigt att vi, vad menar vi pragmatisk? I allt för många sammanhang så betyder pragmatiskt att vi gör det som är lätt och leder till minst konflikter. Är det att vara pragmatisk? Jag tänker att det är att vara feg. Vi ska naturligtvis inte lägga en massa arbete på något som inte ger en massa tillbaka. Men när det gäller pragmatiskt så får vi faktiskt lägga ner mycket arbete på det som ger ännu mer tillbaka. Och det innebär att ibland måste vi ta en lång rad jobbiga konflikter. Därför att uppsidan är ännu större. Om jag tar en lång rad jobbiga konflikter och jag dubblar min output ur det här tåget. Så är jag faktiskt plus 200 miljoner kronor om året och på en femårsperiod är det 1 miljard kronor. Jag kanske kan ta lite konflikter för att tjäna 1 miljard kronor. I en del sammanhang gör man inte det. För man vill vara pragmatisk, så det är väldigt viktigt. En annan failure factor är att fuska med utbildningen. Man behöver faktiskt ge människor en chans att förstå, jobba lite mindset och kultur och komma in i ett sammanhang och bara förstå lite grann vad det är. Som händer helt enkelt. Hur ser ramarna ut? Vad är det som sker? Lite framgångsfaktorer, KSF, Key Success Factors, betyder vad vi ser som framgångsfaktorer. Det är att den som leder ett tåg, jag är inte programledare då, utan den här terminologin utan det heter Release Train Engineer. Ja, så heter det. Sen kan man tycka vad man vill om det. Det är sen Scrum och Scrum Master, kallas det ibland i andra terminologier. Projektledare i ändå andra terminologier. Du behöver ha någon som har gjort det här förut eller är himla duktig på det här i alla fall som förstärker den personen. Du behöver lägga till minst en halvtid FTE. Chief Product Owner eller Product Manager behöver också någon som stödjer henne eller honom. Vi skulle också säga minst en halvtid FTE som bara kan hjälpa till att få det här att hända på ett bra sätt. Det är väldigt mycket jobb med små saker. Det är ett framgångsfaktor vi ser. Utbildning har vi pratat om. Och en annan grej som tycks hjälpa det är om managementteamet faktiskt är ett scrumteam som har en backlog och börjar tänka så. Så att vi har managementteam som är scrumteam som kör scrum och har lite disciplin på sig är också en framgångsfaktor här. Och med egen backlog för en på, eller? Ja, det är de. De har inte skamfört egna backlog. Alltså, så nu kommer det överkurs här då. Men i Safe så har vi ju business backlog items. From coarse grained to stories. Och så har vi ju enabler backlog items. Vilket tidigare kallades för architekturella backlog items.
Vi jobbar också med fabriken, så vi jobbar ganska mycket med att ha organisatoriska backlog items. Så vi bygger organisationen samtidigt som vi bygger produkten. Har ni hört talas om gäsen och ägget? Gåsen och ägget? Så man måste jobba med produktionsapparaten samtidigt som man jobbar med produkten. Så om man gör en lång historia kort. Scania här nere hade ju inte funnits om man inte där förstod att fabriken i lika hög grad är en produkt som lastbilen är. Och om inte jag vårdar och har en backlog på min fabrik och kontinuerlig förbättringsarbete med min fabrik, så dör vi och går konkurs och blir uppköpta av något kinesiskt företag. Samma sak gäller för kontraktsarbeten. Er leveransorganisation är lika hög grad en produkt som de system som er organisation tillverkar. Vi behöver ha lika mycket koll. Vi behöver sprinta och ha backlogs på vår organisation lika hög grad som vi har det på de system som vi producerar. Det är vår korta version av något som kan vara väldigt långt. Så ett ledningsgrupp jobbar ju primärt med fabriksgrejer. Så då sprintar man och förbättrar fabriken på sprintar och även på PNO. Och gör grejer. Exempel på en fabriks- eller organisatorisk feature är till exempel sätta upp ett team i Ukraina. När man är duktig på att sätta upp team så kan man göra det på under 3 månader. Och det skulle kunna vara en feature som går in i nästa PI. Och så då har ju managementteamet något att göra också. Så det är väl i stort sett det. Ja, så nu har inte jag något mer att säga egentligen. Eller jag kan prata flera dagar, men på den här nivån så har vi inte så där jättemycket mer att säga. Kan man ta in nya features på de här 3 månaderna som man måste ha? Ja, alltså egentligen så inte då. Men precis som ett team behöver ta in nya stories, så behöver vi en fast track för stories för saker som händer. Och vi kopierar en fast track för features som händer också. Så är det ju. Mm. Fler frågor? Det var inte mycket frågor. Scrum management teamet blir yttersta hinderröjarteamet också för att få... Yttersta hinderröjarteamet, och vi har ju då en triangel som blir väldigt viktig här. Där vi har egentligen RTE som är Scrum och Scrum Master. Vi har Product Manager som ibland kallas CPO, och vi har systemarkitekten som då kanske heter Solution Architect i det stället. Den trojkan blir väldigt viktig. Och sen har vi ju nog naturligtvis kanske en och annan gubbe till här då, så det kanske är 4 eller 5 eller någonting som utgör management-teamet här. Och i början har de förmodligen ett extra stöd av de där 2 då. Vi jobbar väldigt mycket med att skapa ett starkt management-team, och vad som är väldigt roligt med Safe också att man har mer och mer idéer kring vad systemarkitekter och arkitekter ska hitta på. Vilket Agile inte har haft några som helst svar för förrän nu. Så att det är väldigt roligt att se att det kommer upp lite svar, tänker jag. Jag tycker det är roligt. Och den här trojkan, och stärka den trojkan, och att göra det till management-team som har en backlog och konkreta möten och har rytm också, och leverera saker lika hög grad som vilket team som helst, är ju en nyckelfaktor för att lyckas naturligtvis. Hur tar man hand om förbättringen då? Är det också det här management-team som yttrar saker utanför teamet? Ja, det är en ökad... vi har pratat om vikten av att bygga fabriker, organisationer och Scania, och så här pratar vi om också. Så även Safe har ju plockat upp det här, så är det en väldigt stor fokus på att få riktiga förbättringar som är mätbara. Det är lite klöser ut i en organisation. I praktiken så tror jag en del av er har sett folk sitta och gäspa lite grann på lite sömniga retrospectives, och helst går man och dricker kaffe när som helst, och så sätter man upp samma lappar sprint efter sprint, och det står samma sak. Chefen är dummen och så här står det 17 sprintar i rad, och det händer fortfarande ingenting. Så att här gäller ju också då att sluta hålla på med det där tramset och bli lite seriös och få lite riktig klös, riktiga förbättringar, riktiga mätningar, så att du visar att du går framåt. Och det finns en rad mätningar här då, så att, som både vi och andra har gjort. Så att vi pratar om ganska... Alltså team har vi ju sett förbättringar. Det finns ju team som har dubblat och tredubblat. 350% tror jag det mesta vi har mätt. Får inte riktigt lika mycket så på tågnivå. Men det är svårt att optimera helheter. Det är ju alltid svårare än att optimera någon lokal enhet. Men vi pratar ändå uppmätta tal på
20-50% förbättringar på allting från employee engagement till produktivitet, till buggtäthet och alla möjliga saker. Så det är ganska saftiga förbättringar. För mig så är det så att det finns en god ekonomisk anledning till att jobba med det här. Men jag tänker att det viktiga, alltså viktigare ekonomiska anledningen är egentligen att här har vi ett system där vi faktiskt kan få kontroll på vad vi håller på med på en managementnivå och på en 3 månaders horisont. Vi har faktiskt dödskoll på vad som händer och på vad som inte händer, på att det har hänt. Och vi kan visa mättal ut på, det finns något som heter business predictability delivery för exempel. Vi har en graf som visar på hur mycket business value har vi levererat kontra det vi har lovat. Sådana här saker. Det har möjlighet att bygga förtroende både hos oss, hos våra medarbetare, hos våra team och även hos våra externa intressenter som faktiskt gärna vill se vad vi levererar, om vi levererar och att vi levererar. Så det är många förtroendebyggande mekanismer i det här som är, och jag upplever som väldigt positiva. Sen händer det inte här på 2 dagar. Men vad som är intressant är också att allt eftersom Agile vuxit och blir intressantare och intressantare högre och högre upp i organisationerna, så blir man väldigt, väldigt trött på att aldrig händer någonting. Så det här med att vi startar ett team och så går det ett år och så startar vi ett team till och så går det ett år och så startar vi 2 team till och så går det 5 år för vi orkar inte göra något annat. Är man inte riktigt, det funkar inte riktigt när man kommer en bit upp i hierarkierna. Så därför har Safe haft väldigt, väldigt högt tryck på sig att hitta på metoder och angrepp som gör så att vi kan vara uppe och springa fort och inte hålla på och krångla så länge helt enkelt. Så därför finns det någonting, vi kan skriva en lapp på det kanske, en stor lapp till exempel, som heter, det finns ett koncept som heter ART Launch. ART Launch, L-A-U-N-C-H, som alltså är ett litet paket, ett konceptpaket för hur vi kan få upp ett tåg snabbt. Så vad man kan göra är att den här processen här som vi har här borta, den kan vi gå, den kan gå på 3 månader faktiskt. Och då gör man det ganska ordentligt. Så från man liksom inte riktigt vad man håller på med tills man faktiskt är igång med första inkrementplanering, säg att det tar 3 månader om du verkligen bestämmer dig. Och det är därför det är så himla viktigt att, igen, att du bestämde någon gång och bestämde dig. Vilket tåg är det jag ska starta och när ska jag starta det? Boka något som gör väldigt ont och du kan inte avboka det. Och sätt igång och sätt av lite resurser så du vet att du har resurser till det. Och så spring liksom. Sluta tramsa. Ja. Så att det, och här har vi en intensiv period som ungefär en vecka. Så det finns sådana en veckors launch agender som är liksom förpreppade. Man kan använda, man kan stjäla mönster. Så mycket av det här handlar om att leta efter organisatoriska mönster och stjäla dem. Så det finns även en del launch-lanseringsmönster här. Våra ART-launchen här är en. Och den har man haft väldigt mycket tryck på sig som vi förklarade. Och därför har man testat den väldigt mycket och provat den. Så vi pratar om hundratals och tusentals tåg som har varit igenom den här sakerna, de här sakerna innan. Och man stoppar in mer och mer lärdomar i det här innan. Så egentligen uppmuntrar jag er att om man gör det här, att man gör det ordentligt. Och gör det rätt från början. Och se till att ta hem vinsten. Och inte sitta och rita egna bubblor i flera månader själv. För att det här kan ju inte vara bra, vi måste ju tänka själva jättelänge. Utan det är mycket bättre att ta någonting som har fungerat ett antal tusen gånger, sätta igång och kör det bara. Sen anpassar man det till den existerande kontexten som man är. Inte först. Har du något stort tjänsteföretag som exempel? Success Story? Ja, nu har jag inte... Ja, ja. Precis. Det finns i Norden, det här har precis börjat i Norden, så det är en stor nordisk bank här som är väl var en av de första som gjorde det här. Sen har vi, sen vet jag att det finns en annan bank som är kopplad till, som vi också jobbar med, som är kopplade till att sälja mjölk. Som också precis har börjat med det här tillsammans med oss. Sen finns det ett annat företag i Norge som sysslar med betalningsterminaler. Och Danmark som jobbar med det här. Därutöver så kan ni titta på Saves hemsida, finns det en ganska flera olika fallstudier över olika organisationer. Så just nu är vi precis i början här då, det är några organisationer som har gjort det här. Vi har jobbat med organisatorisk agile eller skalad agile i flera år, men Safe har jag själv jobbat med, var det 20 månader eller någonting med det här laget på heltid. Så att det är ganska nytt
liksom här. Jag tror väl jag var inne i vad jag tror var det första större programmet i Norden. Och så att det är relativt nytt i alla fall. Men det finns några exempel. Du kan knyta ihop värdet i hela företaget, ja. Det kan det. Och sen har vi också jobbat med mindre företag, så vi har jobbat med andra använda sig för hela företaget. Det vill säga, det är som att plocka in både marknad och sälj i den här strukturen. Så vi får inte längre en så att säga systemleveranståg, utan vi får ett affärsleveranståg. Och det är väldigt, väldigt spännande och väldigt, väldigt roligt, och det fungerar faktiskt förvånansvärt bra. Det är inte officiell safe då, utan då kör man ju safe och så stoppar man lite andra saker ovanpå det här som vi pratar om här. Men det är jättespännande. Skulle du säga att man skulle börja liksom med ett testskott, köra lite färre team, kanske inte hela teamen som är med på implementeringen, försöka börja liksom i liten skala, eller skulle man köra hela designen, hela utbildningen, att man kör lite Big Bang? Vilket inte är så stort egentligen. Då. Det är mer psykologiskt bygget stort, men det är inte så praktiskt. Alla ska med från början. Alla ska med från början. Men inom ett tåg då, så du får ju ha ett bra tåg som hänger ihop. Varför inte börja med ett team? Alltså vi pratar om existerande designmönster. Det här med att vi provar ett litet team och så jobbar det bra. Så gör vi ett litet team till och så jobbar det bra. Inte ett team, men så att du kanske börjar med fyra team och kanske inte tar alla individerna i varje team. Nej, du ska ha hela team och så ska du ta alla team. Men sen kan du naturligtvis, har du ett tåg där halva tåget hänger bara lite grann ihop med andra halva tåget, då kan du ta halva tåget i taget, det fungerar ju. Du kan inte ta liksom ett team som egentligen har ganska mycket att göra med det teamet. Utan det är ju fråga om att avgränsa beroendena. Så vad egentligen ett tåg är, det är ett gäng team som har ganska mycket beroende till varandra. Och vi behöver optimera den helheten, så du behöver ju starta med en optimerad helhet, är vad jag säger egentligen. Va? Du kan inte börja med en halv optimerad helhet, för då du kommer fallera, för du är för mycket beroende utanför, och du kommer aldrig få fokus från management och ledning och affärsverksamheten som du jobbar för. Så du behöver göra något som är tillräckligt stort så det känns väldigt jobbigt att misslyckas. Och kör igång. Yes. Man skulle kunna stycka upp det, alltså alla som jobbar med webben. Mm. Är det ett tåg? Det skulle kunna vara det, och där kommer vi in på något vi inte pratar så mycket om. Men i den här organisatoriska designen så ligger en hel del värdeströmsanalys. Vi behöver titta både på affärens värdeström, och så behöver vi dessutom titta på så att säga development value streams också. Och vi behöver få det där att passa ihop. Och ibland är det ganska givet så här, bump. Därför att det är ganska bra från början. Det var inte så himla tokigt. Vi behöver bara ett nytt sätt att leverera. Men ibland kan man ha en del ganska fundamentalt underliga saker man håller på med. När man har en grundstruktur som inte någonstans egentligen funkar. Och då gör det lite mer ont att gå igenom de här sakerna. Det är väldigt svårt för mig att tala förhand säga att det är så eller så. Så ibland är det rätt lite ändringar och ibland gör det väldigt ont. Men man måste ju hamna i en grundstruktur som är värdeströmsbaserad, och så måste vi isolera ett gäng tåg som hänger ihop och levererar något övergripande värde och få dem att jobba bra ihop. Och säkerställa att det är långsiktig och permanent organisation naturligtvis. Så vi jobbar inte med tillfälliga organisationer längre, utan tåg är ju permanenta leveransorganisationer som vi ju designar om lite grann varje inkrement. Men det handlar ju inte om temporära projekt eller temporära program det här. Mm. Jag hittar managementgrupperna som en managementgrupp som är enig om vilka värdeström är det som ingår i tåget. Ja, precis. Så det är en svårighet. Ja, så det här handlar ju om att plocka ut de managementgrupperingar som äger mandatet för att identifiera värdeströmmar och tåg. Det är en oerhört viktig process. Den är jätteviktig där. Och det kan vara, ibland är det enkelt, ibland är det riktigt jobbigt. Mm. En del av er kommer få det riktigt jobbigt. Känner jag på mig. Men det är väldigt viktigt att landa i något som faktiskt stämmer också. Och som sagt, så skulle jag ju verkligen uppmuntra er att verkligen prova en standard och inte hitta på för mycket själva. Utan kör det här nu, det är 1000 andra som kör det. Kan inte vi göra vad 1000 andra gör, och så lär vi oss av dem och så gör vi ungefär likadant. Och så får vi nya bra idéer hela tiden istället för att vi bygger vårt eget slott här och så har vi
7 miljarder olika processer och pilar som går hit och dit, och de har vi uppfunnit här själva. Det blir jättejobbigt, va? För då får man smärtan av att göra fel själv hela tiden. Vad ramverk erbjuder, vare sig det är safe eller vad det än är ju att du får smärtan, du slipper smärtan av många, du slipper många hundra manors smärta. För det är andra som upplevt många hundra manors smärta och framgång. Och du får någonting där de har tagit bort smärtan och lagt till framgången, och förmodligen är det rätt okej för dig. Det fungerar rätt okej för dig. Men är antalet en stor faktor i teamen och i tåget? Ja, det är här de gamla klassikerna. Team är 7+9 medarbetare, men sen 100, vi kan prata flera dagar om varför det är så. Och tåg är mellan 50 och 125 människor. Vi har gjort mindre tåg. Ja. Man märker ju att det här skapar lite i USA, där allting är 10 gånger större än vad det är här. Ett litet företag i USA har 5000 medarbetare, ett litet företag i Sverige har 500 medarbetare och så vidare. Så det är väldigt, väldigt olika. Så därför har vi jobbat en hel del med nedskalning och förenkling också av en del av de här koncepten. Men de passar alla företag? Skulle vilja påstå det. Men jag tror väl att vi behöver en organisation. Alltså, skulle jag bara slänga ur mig något, ska vi säga runt 40 människor tror jag. Vi behöver en organisation runt 40 människor. Då börjar det här bli liksom riktigt lönsamt att göra. Så tänker jag. Någonstans där. Ja. Okej. Det var jättekul att träffa er. Och det här är vårt första kvälls- och frukostmöte. Så ni får gärna svara extra noga, som Claes sa innan. Vi har bara jobbat och jobbat de sista par åren här, så det är första gången vi pratar om det. Så det var jättekul att se er här. Ja, ha det så bra, sköt om er och ha kul och allt sånt här. Ja, tack.